Okej, så idag så har jag lagt upp följande disposition på vad som blir föreläsning 5. Givetvis är det inte föreläsning 5 i jämförelse med alla gästföreläsningar, så det här kanske är 7 eller 8 eller någonting sånt här. Så jag tänkte göra först en kort introduktion till distinktionen mellan found data och made data. Det vill säga, vad är det för typ av forskningsdata som vi arbetar med? Och detta är inte bara för att det är intressant att ta reda på vad data är för någonting, utan det här får ganska stora forskningsetiska konsekvenser. För sedan tänkte jag att vi går över till två block här, så, eller två begrepp som är viktiga inom forskningsetiken, som är liksom ett tema som vi väver in i den här Facebook-dataövningen. Så jag kommer prata lite om begreppet informerat samtycke, eller informed consent på engelska. Och sedan så tänkte jag visa en liten, så att säga, eller diskutera någonting som man kan kalla för dataminimeringsprincipen, som är ett juridiskt begrepp från början som man kan hitta i till exempel EU-lagstiftning om data protection, eller alltså motsvarande personuppgiftslagar och sådana saker. Det vill säga, vilken data ska man spara, vilken data ska man hämta, vilken data ska man analysera, och måste man verkligen hela tiden hämta så himla mycket data och i relation till de forskningsfrågor eller de andra frågor som man vill ha svar på. Och sedan så tänker jag att vi går över på övning, och den här övningen har jag skickat ut några videos med, och jag tänkte att ni får bestämma lite hur jag ska göra. Antingen så kan jag göra som jag gjort tidigare, att jag går igenom alltihopa här och sen så jobbar ni tillsammans. Eller så kanske ni redan har tittat på de här och vill sätta igång och jobba direkt. Så ser vi hur långt vi kommer med den här övningen. Huvudsaken är att vi kommer över den första tröskeln, som är att hämta data och sen så kunna importera och exportera dem i olika Excel eller OpenOffice eller Google och så vidare. Tycker ni att det här låter som en bra idé? Okej. Så begreppet found data och made data. Jag har lagt in en länk här till ett bokkapitel av Claus Brun Jensen, som är en dansk medieforskare, som jag tror, och är inte helt säker på att det är han som myntar det här begreppet. Det kommer ur en antologi som heter found data, nu kommer jag inte ihåg exakt det här, lost data, found data, made data. Och det här är så att säga en distinktion man kan göra när man jobbar med data. Så traditionellt sett så har samhällsvetenskap och humaniora, eller framförallt samhällsvetenskap, har sysslat med made data. Det vill säga, om jag skickar ut en enkät som jag gjorde med den här kursutvärderingen, så är det så att säga data som jag aktivt tar initiativet till att skapa. Jag skickar ut 5 frågor till er och ni svarar. Det är made data, eftersom jag har skapat de här. Eller om vi skulle ha en intervju här, om jag intervjuar en person av er, så har jag, innan jag börjar den här intervjun, så har jag kommit på ett antal intervjufrågor som jag ska ställa om detta, om detta. Det kan vara fokusgruppintervju, då har jag mera övergripande tematiska frågor. Men det är jag som ställer frågorna, och sen så skapas datan i forskningssituationen. Den finns inte om inte jag hade frågat, utan data är made, data är skapad. Och det här är ganska bra för att, eller eftersom det här är den stora eller mainstream sättet att skapa data inom samhällsvetenskap, så har man under en väldigt lång tid som de här frågetraditionerna har liksom funnits, så har man etablerat ganska bra praxis för hur man ska gå tillväga med forskningsetik. Så att om jag skickar ut en enkät till er, så kan jag ge er olika löften. Att era svar kommer vara anonyma, jag kommer bara använda dem till forskning. Går ni med på att svara på mina frågor? Och då kan ni säga, ja det gör jag. Eller nej, lämna mig i fred. Samma sak i olika typer av intervjuer. Och samma sak kan man då tänka sig inom medicin. Där man ber en patient, hej, vill du vara med i den här studien? Vi ska testa det här nya läkemedlet. De här riskerna finns. Vill du vara med? Ja eller nej? Och ibland kan man till och med få lite betalt för detta. Och så made data har alltid den här fördelen, eftersom att man som forskare ställer frågorna och det är forskaren som liksom initierar alltihopa, så får man med sig ett godkännande på köpet genom att man liksom har skapat detta.
Motsatsen till detta är made data, och made data är sådan data som man som redan finns. Vänta nu sa jag fel. Found data menar jag. Så found data, funnen data, data som man kan hitta på olika ställen. Den finns redan där oavsett om vi forskar om det eller inte. Och så är det då, till exempel på Facebook. Om jag går in på en Facebook-sida eller i mitt Facebook-flöde så finns det redan data där. Jag kan hitta den här datan, och det är det som är ofta den stora utmaningen. Hur hittar jag rätt data, och hur hittar jag relevant data, och hur gör jag när jag hittar för mycket data? Och så med found data. Och det här är inte specifikt för internet. Alltså till exempel om jag letar i ett arkiv och så hittar jag någons dagböcker i ett skåp, så är det också found data. Om jag hittar någons dagbok, den kan jag använda för forskningsändamål. Det skulle givetvis vara väldigt problematiskt om jag hittade, jag vet inte, min brors dagbok så här ikväll och börja forska på den utan att be honom om lov. Då skulle det vara ett integritetsproblem. Men om vi liksom är arkeologer och hittar en dagbok skriven på en lertavla eller någonting från det sumeriska imperiets tid, så tänker vi inte riktigt på forskningsetik. Alltså det är ingen som kommer till skada, även om det som står i den här dagboken på en stenplatta skulle handla om väldigt personliga saker, så tänker vi inte att det där skadar någon att forska på detta. Så vi kan hitta data på en massa olika sätt, och den här datan har inte vi skapat, utan den här skapas utav mediet självt. Det är svårt att säga, tänka då att en lertavla någonstans utanför Babylon hittad där, den har ju givetvis inte skapat sig själv, det är någon som har skrivit den. Och givetvis är det så på Facebook också, att någon har lagt upp en Facebook-statusuppdatering eller lagt upp en bild. Men de digitala medierna skapar också data som vi inte aktivt väljer att skapa. Så framförallt våra telefoner, just nu så finns det data som sparas antingen i den här apparaten. Det finns olika typer av loggfiler som loggar min position till exempel. Det finns skapas data om vilken operatör jag har. Det skapas data om hur mycket hårddiskutrymme det finns kvar på den här och så vidare. Men det skapas också data hos några basstationer som hänger här uppe på väggarna, som hela tiden loggar att min telefon här, som har det här specifika ID-numret, befinner sig här nu med ungefär den här signalstyrkan från antennen. Det här är någonting som antennerna då sparar ner och som hamnar sen hos operatörerna, hos Telia eller Tele2 eller någonting. Och som de dessutom är tvingade att spara, för vi har något som heter datalagringsdirektivet i Sverige, som vi egentligen inte får ha för EU, men vi har det i alla fall, för att ja, det här med personlig integritet är inte sådär svenska så noga med. Så man kommer undan med det. Och så det finns en massa data som man skulle kunna hitta. Och polisen vill gärna hitta den då om det begås ett brott här, eller på lördag när det ska vara NMR ska tåga här genom stan, så kan det vara ganska bra att ha koll på vilka telefoner som har befunnit sig här på Södra vägen och kring Svenska mässan ifall någon begår ett brott och så vidare. Nu är frågan, det är inte riktigt det, det är ju säkert ett brott när de går med sina så här fjantiga sköldar i och för sig, men det verkar inte riktigt som att man straffar dem för det. I alla fall, så vi kan hitta massa data, och framförallt i sociala medier så kan vi hitta massa data som vi kan använda för forskningsändamål. Men när vi hittar data på Facebook, om jag går in på Facebook och hämtar någonting där, någons statusuppdatering eller vad någon har likat, så har jag inte bett om lov. Eller jag kan be om lov, men varför ska man be om lov när man inte behöver det, man bara kan hämta det? Eller om jag hämtar data från Twitter, eller om jag hämtar data från Instagram, eller vad jag än hämtar data på internet, så behöver man inte be om lov. Eller det beror på vad man menar med behöver. Alltså man behöver i praktiken inte be om lov. Och den som man hämtar data från märker inte att jag har beforskat den här personen. Så i den här instruktionsvideon då, när jag går in och hämtar data från Facebook-sidan Vi som gillar ordvitsar, så finns det ingen medlem i den här gruppen som vet om att jag har hämtat deras ordvitsar och deras likes och deras kommentarer och sedan utsatt dem för en systematisk analys. De har ingen aning om att jag har råkat forska på detta, men de inte lyckas hitta den där videon på YouTube. Och i helt öppna
miljöer så är det här oftast någonting som inte kanske folk reagerar så mycket på, eftersom i alla fall när information är helt publik eller offentlig, som den är på till exempel Twitter, om man inte har ett låst konto, så brukar de flesta tänka sig att ja, men det är ju ändå öppet för alla. Men det är ju inte helt säkert att man kan tänka så då. För att om man tänker sig en vanlig Twitter-användare eller Facebook-användare är ju på något sätt förhåller sig till att en del av det jag säger, det är tillgängligt för alla. Och en del av det jag säger, om jag verkligen vill ha någonting som jag inte vill att alla ska se, så kan jag se till att öka mina sekretessinställningar eller skicka privata meddelanden. Och då förväntar jag mig att den här informationen inte är offentlig för vem som helst att se. Det är på något sätt det här mentala kontraktet som gör att vi hela tiden förhåller oss till hur offentliga vi vill vara. Och de flesta i vardagen så tänker vi inte så himla mycket på det, att ja, men jag vet ju att någon skulle kunna se på Facebook vad jag har skrivit här. Och man förhåller sig till den här offentligheten på ett speciellt sätt. Men nästan ingen förhåller sig till att det finns en möjlighet att någon forskare sitter någonstans runt om i världen och analyserar mig. Det är ett annat seende. Vanliga människor kanske går in och tittar på min Facebook-profil och det kan vara lite creepy sådär. Men de flesta tänker inte på att någon så att säga systematiskt går igenom mitt material. På samma sätt som till exempel vi tänker inte att NSA eller FRA eller KGB går igenom. Vi vet ju om att det kanske är så, men de flesta tänker att det är inte så farligt för mig och så vidare. Så found data som vi hittar har väldigt sällan, om man inte explicit har gått med på det och godkänt det, så är det sällan så att de som man beforskar har så att säga gått med på att bli beforskade. Och då måste man vara extra försiktig. Och detta då hakar i ett annat begrepp som är väldigt etablerat, framförallt inom medicinsk forskning. Informerat samtycke eller informed consent. Om ni vill läsa mer om detta så har Association of Internet Researchers har en väldigt bra resurssida där man kan läsa. Association of Internet Researchers är en stor global förening för forskare som forskar om internet, och de träffas varje år på en konferens, och sen så har de såna här olika typer av möten där man går igenom hur ska vi nu när tekniken förändras, hur ska vi förhålla oss till forskningsetik. Så Association of Internet Research det består av de främsta forskarna inom fältet i världen. Och så informed consent eller informerat samtycke, det är ganska enkelt då när man sysslar med made data. Att man kan då, om ni ska svara på de här fem frågorna, så får ni dessutom det här pappret som förklarar varför jag gör detta, vem jag är, vilken organisation jag tillhör. Jag heter Kristoffer Kullenberg, jag är forskare på Göteborgs universitet. Jag ställer de här fem frågorna för att jag vill forska om vad ni tycker om Twitter, att Twitter har 280 tecken istället för 140 tecken nu på vissa konton. Jag kommer att använda den här informationen, den här datan kommer jag använda för att forska, och ni kommer att få vara anonyma. Så kan man då liksom bifoga till sin forskningsenkät. Eller när man ska göra, om jag skulle göra intervjuer med er nu, så skulle jag kunna skicka ut ett papper som ni får skriva under där ni går med på detta och detta och detta och detta. Och i sin tur så lovar jag att jag bara ska använda detta för forskningsändamål. Jag ska inte sälja det vidare. Jag ska inte använda det för att, jag vet inte, utpressa er. Det är sånt, jag menar, om man till exempel forskar om sjukdomar eller forskar om psykologiska tillstånd eller sådär, så finns det ju en risk att man hamnar, att man får tag på information om människor som man sedan kan använda mot de här människorna, och det får man ju givetvis inte göra. Så jag har länkat också ett formulär här som man kan titta lite på om man framöver här, till exempel när ni skriver uppsatser och sånt här då, så finns det ett formulär från Newcastle University. Ja, det är väldigt detaljerat här, men de har gjort så att de ställer olika frågor, och så kan man gå med på att ja, jag förstår att
data används på det här sättet, jag går med i detta projektet frivilligt, det är ingen som har tvingat mig och sådana saker, så kan man kryssa i. Och det här kan man göra på lite olika sätt. Man kan göra jättelånga formulär, och ni vet liksom att man tänker sig en amerikansk tradition av att det liksom, man ska fylla i såna här tjocka kontrakt för allt man ska göra. Men informerat samtycke måste inte vara de här exakta papperna med signaturer och sånt, utan det kan ju också vara ett mera informellt avtal. Det är alltid bra att ha saker på papper, men man kan också tänka sig att man i en muntlig situation säger: skulle du gå med på att jag ställer några frågor för forskningen här? I vissa situationer så hinner man inte, om man till exempel ska fråga människor på stan eller någonting. En fråga? Alltså, nu så har vi perspektivet att vi är forskare här, men låt säga att vi är jobbar på Facebook, då får vi göra nästan vad vi vill. För när ni tecknar Facebook-konton, ni kan gå in och titta på det, så har ni gett ert godkännande. En annan form av informed consent, eller det som man då brukar kallas för ett end user license agreement på så här dataspråk, som är skrivet med den minsta stilen som en liksom dator kan tillverka och ingen människa läser, och är väldigt långt och uttryckt på liksom juridisk amerikanska. Så, men när ni tecknar konton på Facebook eller Twitter, så bara rent generellt, de ser ju olika ut givetvis, men man går i princip med på att Facebook eller Twitter får göra precis nästan vad de vill, så som är liksom inom lagrummet för i amerikansk lagstiftning. Så Facebook har en egen forskningsavdelning som man kan titta på. Det är bara Facebook Research heter den. De har egna forskare som jobbar med att forska om vad ni gör på Facebook. Och de har då, så länge de så att säga internforskar på för att förbättra produkten och sådana grejer, så har de helt fria händer. Men det finns ett exempel, och jag har länkat den på gul, när Facebooks forskare, man har gjort en studie på 600 eller 700 000 deltagare där man hade manipulerat deras newsfeed. Så att halva gruppen fick negativa nyheter som handlade om katastrofer och det ena och det andra, så här, liksom, allting är dåligt och det är arbetslöshet och sådär. Men de hade liksom gett dem nyhetsflöden som var negativa, och den andra gruppen fick saker som var positiva. Och sen så försökte man mäta deras, liksom, om de sen blev glada eller ledsna. Och detta gjorde man utan att de visste om det. De här användarna var helt, de var slumpmässigt utvalda, men jag tror det bara var i USA eller om det var i England. Ja, ni kan läsa den här studien sen. Och de var helt omedvetna om detta, och man, i det här fallet så går man faktiskt in och manipulerar någonting. På samma sätt som om vi ska testa ett nytt läkemedel, så får vissa placebo och vissa får det riktiga läkemedlet. Men då är man ju medveten om att okej, nu kommer det eventuellt hända saker med min kropp och sådana saker. Man har skrivit på ett kontrakt och så vidare. Men de här Facebook-användarna hade ingen aning om att de deltog i den här studien. Och det blev en väldigt stor debatt. Jag har länkat en annan artikel i The Guardian. Så internetforskare från bland annat AOIR, Association of Internet Researchers, och en känd forskare som heter Michael Zimmer, han gick ut och gjorde en väldigt stark kritik mot Facebook att de hade gjort så här. Så när vi talar om de här liksom försiktiga principerna som vi kan använda som forskare, så de gäller inte för Facebooks eller Googles egna forskare som är liksom jobbar in-house. Men så fort de ska liksom ge sig ut och publicera i vetenskapliga tidskrifter, eller om de ska åka på vetenskapliga konferenser, så får de helt plötsligt ögonen på sig. Men i princip så får de göra nästan vad de vill, så länge de så att säga befinner sig inom den amerikanska lagstiftningen. De får ju också lämna över till tredje parter. Så att det är en sak att Facebook har en massa data, men sen så väldigt många av de här apparna som man kan installera, och alla de, väldigt många av de här testerna, ni har sett som här: är du höger eller vänster? Svara på 10 frågor. Vad är du på den politiska skalan? Eller är du, vilken personlighetstyp är du? De är ganska töntiga de här, och de bygger inte på någon direkt forskning, tror jag inte. Men i alla fall, vad de här apparna gör, och när man godkänner de här, det är att då en tredje part, det kan ju vara jag som bygger en sån här rolig app, så här, vilket husdjur är du och sådana saker, så har jag några frågor och så där, får man reda på det. Så ofta de här tredjepartsleverantörerna, de i sin tur
någonstans klickar ni i, eller så har ni redan klickat i, att de får också ta en massa data. Så det finns en hel uppsjö av underleverantörer som i sin tur är intresserade av den här användardatan. Och sen och då om FBI till exempel har begått ett brott, eller om Säpo kan till och med få tillgång till data från Facebook om de ber snällt, så då, men definitivt FBI och amerikanska myndigheter. Fråga? Ja. Och det här gäller ju, det här blir ännu värre på när man ofta när man installerar appar här, så varje gång man installerar en app så säger den vi skulle vilja ha tillgång till detta och detta och detta på din telefon, din telefonbok eller din position eller din det ena och det andra. Och ofta så skickar de här apparna till ytterligare någon tredje part som man då inte är helt säker på vad de använder det till. Men jag menar, 9 fall av 10 är det marknadsföring. Men givetvis så om någonting skickas till Kina eller Ryssland så kan man ju fråga, kan det här också vara för att kartlägga människor eller någonting sånt där. Fråga? Ja. Det finns en sån diskussion, ja. Alltså både på EU och nationell nivå där man vill så att säga lagstifta om hur ett sånt här användaravtal ska se ut så att det blir mer begripligt. Jag är inte helt insatt i den debatten, men det finns sådana politiska förslag om att man ska tvinga de här företagen att faktiskt göra dem begripliga och också att de ska följa vissa standarder. Och sen så har man ju då det som pågår nu och som kommer komma nästa år är att EU kommer införa en striktare data protection eller dataskyddsförordning som kommer påverka delvis detta, men framförallt påverkar hur man får lagra personuppgifter och sådana saker. Och hur de här tredje parterna i sin tur får vilken typ av uppgifter. Så att man försöker reglera det och det finns en diskussion, men jag är inte helt insatt i den. Ja, ja, visst. Ja. Nej, det kan man faktiskt ifrågasätta. Men som forskare är det väldigt viktigt att man är supertydlig och att man i begreppet informerat samtycke så är det ju inte bara det att man samtycker, ja, jag godkänner detta, utan att man är informerad. Så att man måste vara helt säker på att de som deltar i studien som när man forskar, att de verkligen förstår vad det är för någonting. Man kan inte ge dem 10 sidor krånglig text, utan man måste vara säker på att de faktiskt kan förstå och är informerade om vad detta är för någonting. Så man är skyldig att ge information och ge information begripligt. Så att det räcker inte med att ge dem en bok i forskningsetik. Du, jag följer den här. Eller någonting sånt där. Ja. Men hur gör man då? Alltså, informerat samtycke, om det är en bra idé och att det känns schysst att faktiskt berätta innan att nu forskar jag på dig och sådana saker och jag skulle vilja ställa några frågor. Då är frågan, kan man överhuvudtaget göra som vi har gjort nu på Facebook och Twitter och bara hämta massa data? Hur kan man lösa det här problemet? Och det här är inte helt glasklart. Det här artikeln som jag har lagt ut på GUL, som jag är med på ett hörn på den artikeln, men det är Ylva Hård av Segerstad som är försteförfattare. Hon är forskare på Tillamaditi här i Göteborg och forskar mycket på Facebook och Facebookgrupper. Och just den här artikeln handlar om man kan forska på en sluten Facebookgrupp som då handlar om föräldrar som har förlorat barn i tidig ålder. Det är ett extremt känsligt ämne, eller hur? Och det som människor diskuterar på de här slutna Facebook-sidorna, dels så stänger de ute vanliga människor. För att bli medlem så måste man själv ha varit någon som har förlorat ett barn och som så att säga att bli del i den här, det är inte för vanliga människor, utan det här är människor som vill så att säga dela en erfarenhet bara mellan människor som har samma erfarenhet. Så en form av separatism kan man säga, men det låter lite fel när det handlar om liksom, att man har förlorat människor. Men man vill vara i fred och diskutera detta med andra som har exakt samma erfarenhet eller liknande erfarenheter. Och då är frågan, kan man, det här är samtidigt då väldigt intressant för forskning, för det handlar om sorgeprocesser och hur kan människor stödja varandra, och det är väldigt viktigt att förstå den här typen av sorgearbete för människor som så att säga har drabbats av detta, och de kan ofta bli
blir väldigt långtidssjukskrivna, de har väldigt hög risk för depressioner och de har väldigt höga risk för att må väldigt dåligt. Så att på samtidigt så vill man då komma åt för att kunna hjälpa och för att kunna hitta och förstå hur den här sorgprocesserna funkar. Så då är frågan, kan man så att säga gå in och beforska detta? Och det sättet som vi diskuterar i den här artikeln är just hur kan man hitta vägar fram där man både kan använda sig delvis av det här med informerat samtycke. Till exempel att man säger att nu är jag här, jag är forskare, man presenterar sig själv i en Facebookgrupp och säger att jag skulle gärna vilja, och man bygger upp ett förtroende och så vidare över tid. Men sen också att man använder sig av en slags dataminimeringsprincip. Ja. Precis. Nej, alltså, och det har det inte varit, vad jag vet. Jag har inte stenkoll på detta, utan det är just Ylva som är, jag är inte medlem i den här gruppen, så jag vet inte exakt hur dynamiken funkar där. Men så som det funkar är att den här gruppen har en slags stödförening som är en vanlig ideell förening där min kollega Ylva är delaktig, och så att det finns en form av, alla är medvetna om att det finns forskare i den här gruppen då. Så att jag tror inte att det är någon som har lämnat, alltså det händer hela tiden att folk lämnar de här grupperna, för att ibland så blir det som det blir i alla grupper, folk börjar bli osams och sådana grejer, så är det någon som lämnar och sånt. Men inte på grund av att det har funnits forskare närvarande i alla fall. Utan tvärtom då, så finns det från den här gruppen utav människor, så finns det en väldigt stark önskan att släppa in forskare som man litar på, för att man tänker sig att det här är någonting som forskningen måste uppmärksamma. Vi vill ha hjälp, vi vill ha rättigheter att kunna liksom, att sorg är ingenting som följer någon sån här standardmodell från Försäkringskassan, att ja, i 2 veckor så är länge man ledsen, sen ska man vara tillbaka på arbetsplatsen och funka som normalt, sen ska man liksom ha kommit över det. Och det här tycker de är fel, och de vill väldigt gärna att forskarna ska komma dit och förstå vad det är som händer här. Så att man ser forskningen som en väg att få mera rättigheter, att få kunna få vissa typer av kompensationer, men också för att få en slags erkännande över att sorg inte nödvändigtvis är någonting som går över. Bara liksom, det finns ingen fix för det, ett piller man kan ta och sådana saker, utan det är någonting som man kan leva med livslångt sörjande. Liksom. Så det här är ett väldigt extremt fall som vi skriver om i den här. De flesta Facebookgrupper handlar ju om typ ordvitsar och katter och sånt här som man kan hitta i de här öppna sidorna. Men det här är också någonting som då sociala medier, och som vi var inne på tidigare då, Instagram också, har använts också för detta. Alltså människor som har olika sjukdomar delar det med andra. Människor som kanske har handikapp, människor som kanske har neuropsykiatriska variationer och så vidare har hittat stöd hos varandra. HBTQ-personer har länge använt sig av bloggar och onlineforum och så vidare för att kunna stödja varandra och sådana. Så det finns många sådana här supportgrupper som är väldigt intressanta att titta på, men samtidigt väldigt svåra att närma sig rent forskningsmässigt. För att dels så gränsar det ibland till det här liksom medicinska, att det kan handla om sjukdomstillstånd och så vidare. Men sen så kan det också då handla om diskriminerade grupper, och det kan handla om grupper som vill på något sätt vara i fred från kanske inte resten av samhället, men i just vissa sammanhang så vill man skapa ett eget utrymme för diskussion. Så dataminimeringsprincipen, det var väldigt enkel så här, att man kan tänka sig då att när man sysslar med data, det är väldigt frestande att hämta så mycket som möjligt. Jag vill bara spara ner massa grejer. Men man kan också då tänka så att jag ska bara hämta så mycket data som jag behöver för att besvara min forskningsfråga, inte mer. Så att om jag är intresserad av en väldigt specifik sak, så kan jag redan innan jag gör studien eller innan jag gör en utredning eller ska skriva en rapport, så ska jag säga jag behöver bara veta detta, och då ska jag bara hämta detta. Och då har man minimerat. Som till exempel, när behöver jag veta folks namn?
Okej, det behöver jag ju väldigt sällan göra som forskare. Alltså om jag inte forskar om typ Karl den 12:e eller liksom en sån här historisk person. Men så länge jag forskar om vanliga människor så behöver jag aldrig ha ett namn. Men det är sällan i en forskningsartikel att Sven och Stina gick var med i den här studien. Det händer nästan aldrig. Så att namn är till exempel någonting som man väldigt sällan behöver samla in. Man kan ersätta namnet med ett nummer bara för att kunna hålla reda på vem som säger vad till exempel. Samma sak gäller då med ett annat problem är att om jag hittar någonting på internet, på ett internetforum och som jag vill citera, ungefär som att liksom man, ofta så citerar man ju intervjuer som man har spelat in så här att någon kan komma till tal så här och säga någonting. Men om jag skulle citera någonting som står på Flashback eller någonting som står på delar av Facebook eller som står någonstans på nätet så är det väldigt lätt att hitta det igen. Man kan bara skriva av citatet i Google och ofta så hittar man just det där stället och då kan man avslöja någon persons identitet. Så man måste vara väldigt försiktig med att citera saker man hittar på nätet för att det man citerar på nätet kan man oftast hitta på ett eller annat sätt tillbaka till och på så sätt klura ut vem det är som står bakom citatet. Så citat är någonting. Och där finns det lite olika sätt man kan lösa detta på. Det enklaste sättet är att istället för att citera ordagrant så liksom sammanfattar man. Den här personen sa detta och detta och detta och menade detta och detta och detta. Det är det enklaste sättet, för så kan man alltid göra. Men sen så finns det de som har föreslagit att ja, men man kan kasta om ord och sånt här. Det är lite knepigt för att det är lite konstigt egentligen. För att då börjar man liksom ändra på data och det är liksom... Då uppstår ett annat problem med att man som forskare alltid måste visa upp och vara så exakt som möjligt. Så det bästa är egentligen att inte citera direkt utan skriva om det till bara löpande text där man sammanfattar och sådär. Så kanske man kan citera enskilda ord så här för att det leder inte nödvändigtvis, om det inte är ett väldigt speciellt ord sådär, så leder det nödvändigtvis inte till tillbaka. Så det om dataminimeringsprincipen. En annan sak som jag bara tänkte nämna här då, som också vi tar upp i den här artikeln, är då att data som man får utav Facebook och Twitter, och när ni använder det här NetWIS så anropar NetWIS Facebook direkt, deras API, det vill säga Application Protocol Interface. Och då får man ut väldigt detaljerad data, som jag också nämnde vid första. Och här ser man då till exempel att jag har ändrat den här datan, så den här datan kan inte, det här är inte det äkta ID-numret här för den här användaren. Jag har bara bytt ut siffrorna och skrivit Jane Doe. Så här är till exempel rådata från Facebook om man använder sig av deras API direkt. Det vill säga man anropar med programmeringsspråk, så anropar man Facebooks databas och säger hej, ge mig detta data, ge mig denna data. Och då svarar Facebook så här. Så till exempel då, här är någon som skriver, vad trött och förbannad man blir, folket, ja det är här någon som havererar om att folket, ja, någonting. Så det uttrycker någon form av politisk ilska här. Och det har fått 3 likes och här har vi ett exakt ID-nummer för den här specifika posten som gör att vi kan hitta tillbaka till just den här posten. Vi har också ett ID-nummer här för Jane Doe som vi kallar den här användaren. Så att vi vet exakt vem det är på Facebook som har sagt detta. Om man då studerar, jag vet inte, politisk kommunikation på Facebook-sidor och skulle publicera den här datamängden, då kan vi så att säga för alltid veta vad Jane Doe har sagt på Facebook 2015 11 24 klockan 17:56 och 54 sekunder på Facebook. Och då bygger vi upp ett arkiv som dels innehåller personuppgifter som dels på något sätt kopplar en personuppgift till en politisk åsikt här. Det här blir väldigt problematiskt som ni märker. Och vi lagrar detta och vi kan lagra det hur länge vi vill. Och vi kan samla in väldigt mycket sån här information. Vi kan korsköra den här informationen. Jag kan hämta massa data och så kan jag leta precis vad Jane Doe har sagt på massa andra sidor och såna här saker. Så den här typen av data är väldigt, så att säga, innehåller väldigt rik information och den innehåller mycket personuppgifter. Ett sätt, nu kommer lite kod här, men istället för att, ni kan strunta i det här då. Det här är bara koden för att ersätta den här då. Här har vi till exempel Sverigedemokraternas konto.
det ser ut så här, du har det här 15-siffriga numret. Om jag istället då med hjälp av lite verktyg, och det här, så här funkar NetWiz som ni kommer att se snart, att NetWiz gör detta utan att man behöver tänka på det, så ersätter man den här med det här, och det här är en hashsumma. Den går ut på så att man tar det här numret och så krypterar man det med en nyckel som här är replace with me secret key någonting. Man väljer ett lösenord som man sedan tar bort, och sedan så tar man bort det här lösenordet, och då kan man inte gå därifrån tillbaka dit. Okej, det är lite tekniskt, men ni vet, kryptering funkar så att man liksom obfuskerar ett meddelande. Och det kan man göra, för att då kan man, har man fortfarande kvar, man vet att just den här datapunkten i min dataset, det är ett unikt, det tillhör en användare, men jag vet inte vem den här användaren är längre. Så att om vi sysslar med det med 100 människor, vi behöver inte veta att det är Sven och Stina och Anna och Mohammed och vilka det nu kan vara. Utan det räcker med att vi bara har ett sätt att hålla ett ID-nummer för dem. Så man kan använda olika sådana här teknologier för att minska datarikedomen. Och det är det som vi delvis gör den här forskningen på Facebook, att vi försöker att minimera data, och det finns andra saker man kan göra. Till exempel, behöver jag verkligen veta på sekunden när någonting sades på Facebook? Räcker det kanske med att jag tar bort den här stämpeln och bara har kvar datumet till exempel? Och sådär. Så man kan så att säga ta ut mindre och mindre data här, och man kan också slå isär data. Till exempel om jag bara är intresserad av olika språkliga detaljer på i vissa Facebook-sidor, då behöver jag inte någon information här om vem som säger det, utan då behöver jag bara spara det här, och då har jag helt plötsligt bara tagit bort en massa data som jag inte behöver. Okej. Ja. Ja, det här är alltså namnet, jag har hittat på det, bara för att det, men egentligen står det någonting annat här, ett riktigt namn. Det är det riktiga. Ja, men precis, så det är riktiga då. Så för min profil står det Kristoffer Kullenberg här, eller Kristoffer Mandelbrot Kullenberg, jag har bara hittat på Mandelbrot, bara för att det är en fransk matematiker med så här fraktaler, väldigt 70-tal. Ja, så det är påhittat, så det är inte riktigt sant då. Men egentligen måste man ha sitt riktiga namn på Facebook, men så man ser namnet och sen så det här ID-numret, så är, och det här ID-numret är mer permanent, för att jag kan ju byta namn och sådana saker här för att vara lite konstig, men det här ID-numret är alltid samma för kontot, ja. Så det är väldigt bra att ha det ID-numret för att kunna, om man nu vill spåra människor över tid som byter namn och försöker gömma sig, så har man ändå ett sätt att hålla detta bra. Och nej, det här numret får du bara ut när du anropar Facebooks databas. Så det är ett ID-nummer som finns i Facebooks, så att säga, det här API:et som är Facebooks, så att säga, standard för att kommunicera med applikationer. Så jag kan, om jag vet ID-numret, så kan jag fråga Facebook, ge mig data om 4688, det här numret. Men Google har inte det här ID-numret, utan det här finns i Facebooks databas, det är det som strukturerar det. Så det går inte att googla detta. Men om jag råkar publicera det här på min hemsida, så blir det ju googlingsbart såklart. För att då kommer Google att indexera det. Så att om jag publicerar det här, det här numret kan ni nog googla på, så kommer ni till den här presentationen. Men jag har hittat på det här numret också, så jag har bara tagit 15 slumpmässiga siffror. Men för att jag vet att jag ska lägga ut det på nätet. Så att nu går det här just att googla, men ditt går inte att googla om inte du lägger ut det på din hemsida. Yes. Men ni är med på det här att found data, made data, och att det får olika etiska konsekvenser, och att man kan minimera data, och man kan ändå bedriva forskning på internet på ett ansvarsfullt sätt. Men man måste vara mycket mer noggrann än vad jag har varit här med att, så att säga, inte avslöja människor eller föra ett register över personuppgifter och sånt. Det är aldrig en bra idé. Däremot så är det en annan sak, till exempel då med offentliga personer. Alltså det är klart att vi kan stalka Donald Trump på Twitter. Det är en offentlig person, det är lite annorlunda. Men vanliga människor här som är trötta och förbannade på hur det ser ut i svenska samhället, de kan vi liksom inte föra register över. Där tänker jag, alltså nu för tiden så är det ju lite
Ja. Det är en jättesvår fråga. Så att, och där får man lite olika svar om man till exempel frågar en journalist. För journalister har ju också det här, alltså den journalistiska etiken, att vi ska inte hänga ut vanliga människor och sådär. Men politiker kan vi gå väldigt hårt fram. Vi kan gå igenom deras deklarationer och vi kan liksom stå och banka på deras dörrar. Så en journalist skulle nog säga att någon som har 1000 följare på YouTube är en offentlig person. Till exempel, som har ett inflytande över en viss grupp människor som följer hans eller hennes YouTube-kanal. En känd bloggare skulle kunna också vara en offentlig person. Som forskare så tänker jag mig så här att det finns också samma gräns där. Men då tänker jag ändå att forskare, ut forskningsperspektiv, så ska man vara mer restriktiv än vad journalister är. För journalister har många befogenheter som vi forskare saknar. Till exempel skulle journalister få lagra sån här databas om de arbetar för en publikation som har ett utgivningstillstånd och en ansvarig utgivare. Så här. De har ett undantag från personuppgiftslagen, så de får bygga upp register över till exempel NMR-demonstrationerna. De får ha ett sånt register på sina datorer där de registrerar vilka det är som är med i Nordiska motståndsrörelsen eller som är med i AFA eller andra organisationer. Men vi som forskare skulle inte kunna göra. Jag skulle inte kunna forska på NMR. Men det är inte helt tydligt. Jag vet inte, jag har inget tydligt svar på var den här gränsen går. Hur stor ska man vara på internet för att vara en offentlig person? När folk kan ha väldigt många följare utan att ens ha tänkt på att jag är en offentlig person i Sverige till exempel. Många av de här som sysslar med spel, dataspel och sånt, gör det på engelska, kan ha massa följare utomlands men är ganska okända i Sverige till exempel. Okej. Okay.